inte igen. Men hör du, nu går mitt handtag på dörren ner här. Nej, men hej! Ska inte du ligga och sova? Ja, den enda excels in battle, absorb the power of fallen foes, perform well under pressure, only eats meat. Ja, jag vill ju vara vikingbruden, ja. Fast det var ju hon du hade paxat, det kan jag lova. Nej, jag hade paxat innan jag läste vad det var för något. Ja. Två vänster om hon, han, Wes. Och nu när jag säger hans powers är ju inte impressive. Practices balloonomancy. Oh, that's a word. It's not a skilled fighter. Ja, men jag är ju en skilled fighter. Okej då. Has trouble. Du har 75. Oh, let's go. Och där är du. My friend. Varför har du redan börjat plocka upp saker för? Oh shit, man kan också vrida på kameran. Oh my goodness. Fan, hur gör du det? It is på Q och E. Oh my word. Ja, yeah, det kommer jag undvika. Okej. Hur fan interaktar? Hur kan du bara börja plocka upp shit omedelbart? Det här, du ser saker man kan plocka upp. Examen blue mushroom. Jag kan inte plocka upp det då. Good. It's hide. Här har vi flint. Här ser jag ju på en gång att vi kan få en yxa. Och här är pinnar. Ja, ja, ja. Det här nu kommer. It's coming back to me. Ja. Jag hör en geting. Okej, undvik han för du kan inte göra ett skit. Nej, det är big true. Nu ska vi se. Undra om den här portalen betyder någonting. Att vi... Tänk om vi ska försöka bygga våran bas... i närheten av den. Holy shit, det är lite större spel idag än när jag spelade för 100 år sedan. What the fuck? Här är en kalkon. Jag kan inte. Guild fighter, by the way. Ja, men... Okej, det är fan sant. Det är fan sant. Ja, du var inte bra på något. Nej. Jag tänkte att vi fokuserar. Vi gör ju det som vi ska göra. Så jag tänker fan börja med ett spjut. Ja, då behöver jag guld. Ja. Fan, ska jag få tag på guld har du tänkt? Oj, det finns ingen karta. Så vi vet inte vart portalen är om vi springer bort. Du på M får du en liten karta. Ja, det är. Det här är första gången jag spelar ett spel. Ja, nej, men det är så de flesta spel. Ja. Ja, du hade ju bara 75 mat, så att du är förmodligen hungrig omedelbart. Japp. Fuck! Jag har lite morötter och grejer. Och du kan bara äta kött. Oj, ja det kan jag ju. Fan, jag plockar ju morötter och grejer. Okej, då måste fan jag hitta guld så jag kan göra ett spjut. Oj, här är det någonting. Kommer den här killen att döda mig nu? Ja, det gjorde han. Oh shit. Undvik den där killen. Och vi ser ju redan att det snart är slut på första dagen. Det är ju eftermiddag. Eller nej, det är... Nej, det är snart eftermiddag. Och nej, han hade sönder statyn. Vänta, han droppade ett papper. Ta upp han då. Fick han. Shit, han vaktar ju en pickaxe där inne. Going for it. Nej. Fucking stole it. Vadå? Ja, det låg ett skelett här gjorde det. Men då hade han sönder... Okej. Han får sönder den här. Han får sönder det här. För han hade sönder en staty också. Så plockade jag upp ett recept. Examine. Oh, there we go. Men undra om inte vi är i lag. Jo, men det måste vi vara. För jag kan attackera brasan kan jag göra. Har du ballonger på bröstet? Ja. Yep. This fucking guy. Men vilken jävla idé. Det här är killen jag ska överleva med. Japp. Yep. Vad? Vilken jävla idiot. Hur fan gör du det där? Fastest. Ja, jag har ju ett spjut ju. Hur får jag på med det? Ja, nu kan jag ju... Men det här som jag försöker crafta. Jag har ju ett spjut. Och en battlehelm för fan. Men gud.
Okej. Science machine. Yes, please. Grass structures. Nej, men... Chest. Kan du fokusera nu? Wood planks. Hur gör vi det då, tror jag? Okej, du får försöka och göra så att vi överlever då, eftersom att du är helt jävla värdelös. Ja, så försöker jag skydda oss, så jag går på vapen och spjut och grejer. Okej. Och jag har ju ett spjut och en hjälm. Vad kan jag fortsätta med då? Dina träd brinner upp. Oj, varför? Nej! Varför fan? Nej, men... Ja, men jag ville ha aska, så det är lugnt. Skriver du med mig? Min ballongkläder låter lite. Ja, jag hör det. Här är det någonting. Eyebone, det här är ett monster har jag för mig. Nope. Open Chester? Ah, en kista! Kommer han följa? Fast den var tom, men undrar om han kommer följa efter. Kolla! Undrar om han... Ja, eller hur? Men du, det är fan bra. Då testar jag lägga lite saker i han. Jag vet inte vad jag får det ifrån. Oh, oh, oh. Bror. Min bror. Kommer. Hjälp dig. Kommer, kommer, kommer. Men what the fuck? Okej, kolla in där. Valhalla, wait. Ooh! Nu är det snart redan nästan annat. Jesus. Han dör inte. Fan, nu har jag bara 50% liv. Han dör ju inte. Du kan inte gå och dö på andra dagen. Nej, han får fan... Shit, jag förlorar jättemycket liv. Hans machine, ja, precis. Den här stenen har ju guld i sig. Men det kanske bara är en... Oh. Nej, din ballong gick sönder! Mina. There we go. Så måste jag ta bort... Kan du droppa dem där? Boom. Då kan jag göra en science machine. Du, den gör vi borta i vår bas. Oj. Vadå, varför blir det så här mörkt? Jaha, nu ja. Nu är det ju jätte mörkt. Ja. Yeah. Oj, shit. Jag blir slagen av shit, ja. Vart tack. Är du? Hej, hej, hej. My friend! Fan att let's du hade en fackla då! Oh my goodness. Nej, är brasan borta? Oh no, vi behöver gräva. Vänta här, här. Jag kan göra så här. Boom. Check this. Oh, nice. Och då gör vi en science... Nej, men vad fan, då gick... Vad gjorde du? Jag hade sönder din ballong. Har du sten? Fyra stenar. Men varför har vi en sån här jävla grej? Ja, det är för att min hjärna... Nej, vad är det för någonting? Du har ju mat, liv och... Mat, och liv sanity. Och sanity. Ja, yeah, yes. För jag börjar se sig skuggmonster nu. För jag har bara 40 sanity. Oh, no. Hur löser vi det här? Vad är det för någonting? Oh shit, bra fråga. Vad... Eller hur? Jag förlorar ju sanity av att göra ballonggrejer. What the fuck? Oj, nu är min sanity nere på 23. Nu kommer nog jag. Men vad är det för något då? Kan jag äta blad? Nej. Ja, jag ska behöva hitta en sten fucking ASAP Rocky så vi kan göra en sanity. Kommer någon jävla vart? Jag vill... Titta, jag har en sån här. Science. Jag vill ställa en väl fan. Kan vi vill ha en nära våran brasa här. Science machine. Go. Där. Där. Nice. Ah. Ooh, då kan jag göra ett fishing rod. Det är kött. Ja. Jag gör ett sånt för det är kött. Let's go.
come closer, you wee fishy cowards. Jaha, hur fan fiskar jag då? Åh nej, vart är min Chester? Jag hade lagt massa grejer i han. Fuck! Vad jobbigt. Nej, inget. Men man måste ju förmodligen ha bete eller något på. Det makes full sense, tycker jag. Ja. Oh my lord, hur var... Ja, nu ser inte jag någonting. Hur var det jag tände, fyllde på brasan? Bara håll i ved och tryck på brasan. Det står så här refuel eller add to fire. Jag vet inte. Nej! Actually trash at the game. My friend. Kan jag göra något eller är du bara... Är det game over? Jag har ingen aning. Vad fan, vad är det som händer? Varför kan jag göra så här? Ser du mitt spöke? Ja! What the fuck? Jag vet inte vad den gör. Ja men du, touch! Jag kan toucha den. Nej, det har jag inte. Jag vill toucha terrarium. Åh! Oh. Nu händer det någonting här. Är det det här vi behöver? Jag tror det. Är det det här vi behöver? Vänta, jag har ju en sån här jag kan ju göra en wind med såhär. Och jag kommer att blåsa på honom så han blir förkyld. Vänta. Fuck you. Jaha. Nu är det game over. Då får vi väl se hur jag spanar om då. Men det är ju, jag tror ju att det är så. Dör du så är det game over. Det var väl det ja, som... Det är, sant. Det är väl hela grejen med fucking spelet, är inte? Ja, vad är det här? Action. Ja. Bra kille. Day 4, everyone is dead. Yeah, world will reset. Ja, men då finns det ju bara det här då. Det här är ju det enda rätta. Och nu trycker jag på go. Ja, det hade du gjort då. Nej, fred. Check this. Oh, jävla, vad snabb du är. Okej, okay, vi vet att guld vill vi ha. Yes. En guld behöver vi ha ASAP Rocky. Nu läste ju inte jag vad det här var för karaktär, men det blir säkert bra. Då kan du ju någonting befrienda monster. Yes, och jag börjar med en spider, ett ägg, som där som... Jag testar ställa ut den här och se om... Jo, här, plant. Jag ställer den här. Oh, nice. Herd spider. What? Ja, yeah, jag kan befrienda spiders. Holy shit. Nej, jag har inga... Jo, jävlar. De har ju gått ut överallt. Shit. Försöker hämta... Det hade vi förra gången. Okay, när det stod ut på sten. Jag försöker... Nej! Hey, calm it. Calm down, bitch. Kom hit. Ta det lugnt. Ja, please. Hey. Kom hit, grabbar. Let's talk about this. Nej, de vill inte. They're fucking super hostile. Okej. Okay. I will murder this bitch. Bort innan de andra ser. Ja, nu såg de. Du, tänd brasan nu för fan. Det här är min kin. Vet du vad jag håller på med just nu? Tack. Ja, men det är sånt där man får leva med ibland. Nej, sant. Och här ligger bajs. Här är en jävla bison också. Jag tar upp deras bajs. Fuck yeah. Det är en bajshydda. Spider territory. Och jävlar, en gris attackerar mig. What the fuck? Ja, det gjorde han, ja. Open suspicious chest. Vad är det värsta som kan hända? What? Det var massa prylar där, men jag började brinna. Ja, det var en sån jag hittade. Det var där jag fick terrariet ifrån.
äter dem. Ja, jag brann ju för fan. Nej! Oh. Men det måste ju gå att få ta den. Han bara längst ner. Only eats gourmet food. Hur fan ska du få tag på det? Fucking Christ. Okej, okay, men jag ska jag köra random? Okej, okay, vi kör random båda två. Oh my goodness. Okej, okay, 3-2-1 random. Jesus. Jag blev jävla lärartanten. Och jag blev... Ja, jag blev den här. Grattis, jag äter bara kött. Det är... Och jag är gammal pensionär. Ja, men det är bra det. Fickax. De spanar in med två papper. Vad fan ska jag med det till? Ja, men du kan väl undervisa? Ja. Du sa ju att du är en lärare. Det är det. Oh, här ligger en ryggsäck. Här ligger en ryggsäck. Let's go. Åh, jag fick den på mig och nu har jag en... Åh, jag har en backpack! Ja. Och här ligger plankor. Och jag har hittat fyra stenar. Och här har jag hittat en guld boulder. Nice. Pickaxe, let's go. Bya. Åh, jävlar, de grisarna har jag haft sönder en hel jävla... Ja, de slåss ju mot en sån där stor jävla klockgrej. Ja. Så de har... Det är massa collateral där, massa träd och sånt som har gått sönder. Fuck yeah, jag plockar jag. Och jävla vad de har haft sönder grejer. Shit vad de har haft sönder grejer. Och massa kött. Han har ju dödat massa grisar. Actually, hur bra början som helst. Ja, jag tar väl upp bär till dig då. För det behöver ju du. Det är bra för kolesterol. Du, vitaminer. För du börjar ju bli med åren. Om det går bra. Vad sa du? Helst lingon eller tranbär om det går bra. Ja, absolut. Japp. Bra. Jag tror att jag åt rått kött första matchen. Oh. För jag tänkte nu, ja men jag har ju kött jag kan äta. Och så säger jag, ja men det är ju... It's not the best kind. No, it's not actually. Telltale heart. Ja, jag kan crafta en sån. Men jag förlorar minus 40 liv. Så det gäller att du har något att heala dig själv med. Men en sån måste man ju ha med sig. För jag har döda spindlar. Så jag har fått... Jag gör en sån. Jaha, jag förlorade livet nu tydligen. Ja, men nu har jag en sån i alla fall. Åh, yes, jag kan göra rep. Nice. Oh my goodness. Vad ska jag med det här till? Vi behöver ha en kista, bro. Yes, yes. Jag ska fixa allt så fort jag har lite bättre här. Herregud. Vänta, kan man... Du, det är en miljon träd här. Ska se om jag kan... Göra en brasa och tända upp dem. Tror du man får trä ändå? Nej, du, då tror jag det blir aska i så fall. Ja, det är sant. Men vi behöver ju lite aska också. Så jag gör det. Jag fixar lite aska här. Nu brinner det. Nu brinner det. Kista. Och 5 guld. Ett rakblad. Ja. Och ett terrarium. Rakblad är bra som plan B. Men då. Ja, definitivt. I hear you, bro. Hinner ju inte ens hem så är det ju för fan dagen. Yes. Ja, men du, sån här behöver vi ju ha. Här, vänta. Oh, nu kan inte blixten slå ner. Tack, yes. Det är bra. Eller hur, det fattas bara det att det börjar regna. Eller hur? Oh, holy vad fick shit. Du? Jag slog ihjäl en geting, då kom det en hel jävla getingarmé och jagade. Fucking sorry.
Oj, bären håller på att bli gamla hemma. Fan, det är inte bra. En liten sån här, då ställer jag den precis där. Ser jag dem på kartan? Ja, det gör jag. Så kan jag hålla koll. Här har vi en till. Oh fuck, jag dör. Gör det inte. Oh, jag har ett liv. Vet du vad? Jag droppar mitt Telltale Heart i basen. Utfall jag dör, kan du ta upp det? Ja, eller hur? Lägg det i kistan. Ja. Ja, nu är det make it, nu är det make it or break it för mig. Jag bara springer bort och hoppas att jag kan hitta något kött eller... Fast jag vet inte, varför skulle jag bara hitta kött ute i världen? Jag vet inte vad jag letar efter, men jag... Men kan du inte laga någonting då? Typ bara laga... Ja, inte för att jag... Bär kan du väl kanske inte laga, men laga morötter, fast det är inte meat, det står väl meat? Ja, jag äter bara kött. Ja. Jag kan ju äta spindelkött, men då förlorar jag liv. Jag får mat, men jag förlorar liv. Och jag har bara två liv, så att... Ja. Men jag får ju liv... Ja, men du, här är det någonting. Undrar om jag ska riskera. Nu har jag bara ett liv. Right. Jag får ju liv av att slåss, men jag har ett liv, så att... Ja, om jag blir träffad, då kommer jag dö. Royal en geting som står stilla sådär, du hinner nog... Den här, ja, han... innan han är aggressiv så hinner du slå han innan han slår dig. Fortsätt att smasha han tills han dör. Nu har jag tre liv. Jag vet, nu kommer den där. Fucking Jesus. Bitch. Ja, oh, den här stingen behövde vi. Nice. Oh fuck. Okej, nu har jag fem liv, men jag har bara en hunger. Så nu kommer jag svälta. Nu börjar jag förlora. Ja, nu dör jag. Jag dör. Det gick jättefort, gjorde det. Så nu dör jag. Din lilla jävla fuck. Du börjar lota mig omedelbart. Det var ingen jävla tvek där, eller? Bara. Åh, oh, shit! Åh! Oh, vad fan är det här då? Nej, det här måste vara där du dog. Ja, där. Fuck, har vi sprungit så jävla galet? Jävla idiot. Survivors! Vilken jävla loser på dataspel. Nailed it. Ja, men jag hade ju inte... Jag hade ju tappat den om jag hade den i backpacken. Så den behöver ju inte ligga i kistan. Jag hade ju kunnat haft den med mig. För... Jag ville valde inte ens kommentera det. Ja, men du visste ingenting du heller. Ja, hoppas jag att det här funkar. Telltale Heart. This provides a... Vad fan stod det? Undrar om jag ska använda den på ditt spöke eller på din kropp? Testa på mitt spöke. Jo, den här. Det händer ingenting första... Så. Okej, nu står vi här. Varför är det musik för? Give. Nej, vad är det här? Vad händer på att det är klass? Tänd, nej, jag har ingenting! Tänd! Vart är min fackla? Oh my lord.